Tjena, tjena, vad hoppar det här, och bredvid mig har jag min vän Gunnar. Nej, Erik heter han, och ni har säkert sett han förut, för han har gjort en egen video på min kanal till och med. Vi ska spela lite Sumotori Dreams. Ett väldigt en gammal klassiker här på YouTube som har blivit väldigt lite utav numera. Och jag hoppas att ni hör mig bra, och jag ska spela mot Erik här. Ingen av oss har någon aning alls hur det här spelet fungerar. Vi såg en rolig grej här också. Ni ser här, you and two comp. Kolla, kolla, jag kan spela mot två stycken utav mig. Två. Erik tycker inte om när jag säger två, men en gammal grej sådär. Vi ska köra two players duel tydligen, eller? Ja. Lär det ju vara. Så kan vi utmana en bot sen. Nej, vi utmanar en kompar. Ja, okej, men nu ska vi se här. Hur går det här till? Just, du använder dem och backspace och enter, okej. Men du läser ju själv. Shift och kom, alltså. Ja, nu såg jag inte förra. Vadå demo timed out? Oh, nej. Okej, vad mycket kan vi göra? Okej, då gör vi ett nytt försök här. Vi var tvungna att ta hem demot, för jag hade inte förra versionen, obviously, eftersom att jag aldrig har kört förut. Men vi ska köra two player game här. Vi har provat lite här för att få in lite koll på hur det fungerar, men vi fattar absolut ingenting, så det blir jätteintressant. Jag är den grå, Erik är den blå. Okej, slå några gånger i backen tydligen, och så... Come on, come on! Ja, I'm gonna rape you. Du är väl min. Jag ska kliva på dig. Stamp on the ground, jump, jump, jump. Alltså. Nej. Alltså, det här påminner om en så här tung fredagkväll när man börjar från krogen. Ställ dig upp. Okej, vi kör om då. Du vann förra, tror jag. Okej, slå mig någon gång i backen. Kom. Det såg jävligt fel ut. Kom. Vilket jävla ful då. Jag står upp i alla fall. Ja, vi slutar matchen då. Nu ska jag slå en bakåtvolt. Nej, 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 fel knapp! Okej, ett försök till. Okej, vilken hoppknapp den heter? Min verkar vara... Nej. Så det är min faceplant eller? Nej, okej, ett försök till. Jag fattar ingenting. Nej, inte jag heller. Vad gjorde du för att du var chaffel? Ja, men hur ska vi sammanfatta det där? Vem vann? Jag vann! Okej, ett försök till. Och nej, det är ingen alkohol inverkat här, det är bara vi som är... Använd CP-skador som vanligt. Alltså, jag trycker på mellanslag hela tiden, fast den inte ens har med mig att göra. Jag ska läsa här först. S, start match, okej, för att slå i backen då. Men då skriver liksom inte hur man gör. Fly on the wings of love. Jag skulle göra en sån här kung fu spark. Jaha. Ja. Don't push me. Nobody puts baby in the corner. Du, jag har en kub mellan benen. Jag kanske skulle börja med det, jag var ju fan bra på det här. But everything is you. Hej, Erik! Don't think about it. Don't push me. Stå upp! Okej, nu serious alltså. Kom. Okay, nu. Slå i backen. Hugga, shaka. I can stop this feeling. Så du är rushen fram och det puttar dig. Shake baby. Ja! Fan, du vann. My very first win, alltså jag känner mig ju nästan grym. Och du ligger där så breakdance. Så det var jag sist drack.
Se hur många wins jag har på raken nu. Hörru, fyllt flyter. Det där var ju fan när det var halt ut. Okej, nu ska vi se. Nej, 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 nej! Nej, du vann! Okej, snart är det jämnt. Ja! Fan! Okej, det där var fegt gjort, men okej, nu gäller det här. Now it's... Vill du ha dyngrörs mot den så puttar vi så mycket. Okej, nu är det matchboll. Ja! Okej, men det kanske inte är så slut, nej. Alltså... Stamp on the ground, jump, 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 move it all around. Too much. Jag hoppar på neråt. Ja, jag vet inte fan, jag trycker på alla möjliga. Alltså, när jag trycker på de här då rör jag varje ben. Ja. Och så trycker jag på uppåt, då går den framåt och så neråt, då hoppar jag. Jag fattar inte, jag trycker på. Ska försöka dra en pushkick i pannan på dig. Det gick jävligt bra att hoppa. Om jag gör så här då. Nu ska vi se på mina kungfuskis. Kom då. Vad hoppar du? Prova att trycka neråt. Håll in neråt. Så att du liksom börjar slicka backen typ. Trycker du neråt, tryck neråt. Ja, så släpper du. Alltså du håller en knapp neråt. Och sen får du släppa jävligt snabbt, annars lägger du ner på backen. Wow! Alltså, this game. Alltså, det här är ju skalat. Jag kommer. Jag vann! Så är mina fyllesteg då. Jag har ju typ rätt utslagen. It's raping time! Don't rape me, please. Don't rape and drive. Det påminner lite om typ absolut instabil fredagkväll. Ja. Okej, nu ska vi försöka hålla oss uppe så länge som möjligt. Nej, men alltså inte knuffas eller något. Bara försöka gå. Slå varandra. Vi ska bara gå runt typ. Okej, okay, now it's time to take a walk! Beer, I'm going for a beer. I'm gonna drink some beer. I like drinking beer. Jag ska försöka hoppa igen fot och ställa mig. Ett framåt volt. Okej, okay, now it's fight. Fight! Okej, det är ett fyllehopp. Vart ska du än någonstans? Det där påminner lite om oss två en fredagkväll. Faktiskt. Jag ska hjälpa dig. Jag bara, jag kommer. Jag ska hjälpa dig. Jag kommer. Fan. Oj, mannen. Vart är närmsta vägen hem? Du, vart är närmsta vägen hem? Jag vet inte. Det måste... Oj, jag kommer ut. Nej, jag kommer ut. Whoopido. Jag är ute. Ställ dig upp, tjockis. Jag ringer dig på fyllning. För alla för fan. Ja, jag kan i alla fall gå någorlunda. Ja, men den får alltid från... vad heter det? Sumotori. Hoppas ni gillar videon. Annars så gillar vi den. Nej.
Precis. Om ni inte gillar videon så behöver ni inte gilla den. Men glöm inte att klicka på gilla knappen om ni gillar videon, har jag redan sagt en gång. Men ja, allt ifrån oss. Tack och hej. Sumobrottning. Mamma.